Och nästa om igen kommer nästa fredag och handlar om eken. Nu ska vi visa det första programmet i en serie om program om tre som heter Om att börja om. Vad ritar du för något, Lotta? Ett fängelse. Varför det? Jag känner en som sitter i fängelse. Vem är det? Det är en som min mamma träffat. Han heter Lasse. Vad har han gjort då? Han har tjuvat saker. Får han sådana där kläder på sig för? De ska kunna känna igen om det är en tjuv. Har du träffat honom någon gång? Nej, inte än. Ser det ut så här i fängelset? Jag vet inte. Jag tror det. Varför är det så här många nyckelhål här för? För de inte ska kunna komma ut. Ja. Vad är det här då? En boja. Titta så vackert det här ute och titta så tråkigt man har här inne. Ja. En liten sol som han ser, men här utanför så ser man den som stor. Snälla Britt, kan du ta och räkna min kassa ikväll? Jag måste skynda mig att hämta Lotta på dagis. Ja, det kan jag göra. Fint. Gittan! Ja? Vill du hjälpa mig att skriva Lasse? Jag kan inte skriva Lasse. Ja, ska du skriva ett L först? Sen? Ett A. Kommer efter den då? S. Ja, och sen ett S till. Sen blir det E. Ja. Lasse. Fint. Hej. Hej Lena. Lotta sitter där. Hej Lotta. Ska vi gå hem nu då? Nej, vänta, jag är inte färdig. Håll du på med? Rita. Skynda dig på då. Kom nu då, Lotta. Om vi skyndar oss på så hinner vi se barnprogrammen. Du. Ja, då går jag. Går jag för att gå hem själv. Den här teckningen ska jag skicka till Lasse. Vad fin den var. Du får köpa ett jättestort kuvert. När kommer Lasse att hälsa på hos oss? Snart. Han får ledigt några dagar från fängelset. Lådan. Jag vill lägga på.
gör Lasse i fängelset hela dagarna? Är det mörkt där? Sitter han bara där? Lasse? Ja? Vill du ha kaffe? Nej tack, Kobbe. Men kom, ska du se. Nu har jag fått de här korten. Så de har kommit? Ja. Fint, va? Men med vem då? Ja, det ser du. Den lilla är Lotta och det är Lena. Men det är Lotta med fågeln. Ja, det var tur du. Mm. Du kommer säkert att klara det. Jo, det tror jag också, men inte bara för deras skull, Kobe, utan jag har bestämt mig sedan länge, det vet du, att nu får det vara sista gången. Ja, men jag tror att jag inte kommer att klara mig den här gången ute heller. Kobe, det är klart att du gör det. Lasse? Ja? Jag driver. Ja, tack. Det är en låsning nu, grabbar. Oj, oj, oj. Titta. Fått en ny teckning av Lotta. Nu är flera kvadratmeter. Till Lasse. Jag får rem nu. Din låsning har jag sagt. Mm. God natt, man. God natt. Vi ses. God natt. God natt. Kära Lotta och Lena, tack för brevet och den fina teckningen. Den stämmer ganska bra med hur jag har det, fast det ser väl inte riktigt ut så. Nu för tiden har man inte randig kostym och det finns bara nyckelhål på utsidan av dörren, för man kan ju inte öppna den inifrån. Men det känns som om det fanns nycklar och nyckelhål överallt. Och nu ska jag försöka svara lite grann på dina frågor, Lotta. Varför har du tjuvat? Ja, det fanns inget jobb för mig. Och det kändes svårt att veta att ingen behövde mig, så jag började ta pengar och saker för andra. Hur ser det ut i fängelset? Ja, vi bor alla i varsitt litet rum som heter cell, i en lång korridor med järndörrar. Varje kväll blir vi inlåsta och varje morgon öppnas dörrarna. Runt om hela fängelset finns en jättehög mur. Vi äter tillsammans i matsalen. På torsdagarna får värter och pannkaka. Har du mjölk här nu? Va? Har du fått varmtäck någon gång på det här bygget? På din teckning hade du ritat en boja och en järnkula. Sånt har man inte längre på fängelserna. Istället har man isoleringsceller där man får vara om man har bråkat eller rymt. En gång när jag hade rymt blev jag fastlåst med remmar i sängen. När man ligger där och hör steg hoppas man alltid att få bli uppsläppt.
Varje dag får man vara ute en timme. Då är det alltid en vakt som står i ett torn och ser efter att man går och uppför sig ordentligt. Jag har berättat om er för en kompis här som heter Kobbe och han vill gärna hälsa till er. Snart får jag ledigt från fängelset. Jag kommer ut på permission för att hälsa på ett par dagar. Då ska vi göra cykelutflykt med matkorg och läsk. Kramar i massor från Lasse. Lotta, gå och borsta tänderna nu. LOs förbundsordföranden kräver att kollektivanslutningen till Socialdemokratiska partiet omprövas. Men det är ingenting. Men jag ser att det är något. Då ska du åka tillbaka till fängelset. Nej, jag måste åka imorgon. Kan inte du läsa en saga för mig då? Jo, om du borstar tänderna så kommer jag sen. Hej då. Du. Tala om. Nej, det är ingenting, säger jag. Dum du. Jag märker att det är något. Jag vill inte åka tillbaka. Jag är rädd för det där fängelset. Men Lasse, du är ju fri snart. Men jag är ju rädd, säger jag. Hej, Charlotte. Hej. Du måste sova. Ja, du ska sova nu. Sova. Du kan ju inte vara upp. Hela natten. Men jag blev sent igår. Så god natt med dig, Charlotte. God natt. Hej. Hej. Vad roligt vi har haft idag. Ja. Vad ska vi göra imorgon? Har du redan glömt att jag ska åka tillbaka till fängelset imorgon? Men du kommer till mitt födelsedagskalas i alla fall. Det är klart att jag gör. Det har jag lovat. Jag har gjort en present och tänkt mig på fängelse. Vad vill du att jag ska läsa för något? Kan du inte berätta något och hitta på? Skulle jag hitta på? Mm. Ja, vadå? Något om Charlotte. Mm. Det var en gång en liten flicka som hette Lotta som hade fått en fågel av sin mamma som hon kallade för Charlotte. Och ibland gick de ut och då tog hon buren med. Så satt de där ute och pratade som mat om fågeln. Det var så att den här fågeln, som Lotta hade, Charlotte, hon kände sig så väldigt ensam igen. Så varje gång som Lotta gick ut och lekte med sina kamrater så tog hon med sig Charlotte i sin bur. Och en dag så skulle de göra en bur. Ah!
Jag är rädd. Jag törs inte gå tillbaka, Lena. Jag törs inte gå tillbaka. Men Lasse. Lasse, lugna dig. Det är ju så kort tid kvar. Tänk på mig och Lotta. Så. Lasse. Vi ska klara det här. Du. Kommer till din födelsedag. Det har jag ju lovat. Jag kommer stenhårt. Hej då. Lasse Olsson, tillbaka från permission. Du kommer för sent. Jo, jag vet ju att jag är för sent. Men om ni inte släpper in mig nu kommer jag ju vara mera för sent. Jo, men du vet vad jag är. Ja, jag vet. Födelsedagskalas. Ja, gärna. Samma. Du kommer hem till mig för jag fyller hår snart. Ja, gärna. Lasse kommer också från fängelse. Ja. Vad har Lasse gjort egentligen? Har han kapat flygplan? Nej, han har tjuvat saker. Men det kommer han aldrig mer att göra. Han kommer att bo hos mamma och han mig. Han kommer bara börja tjuva igen och åka fast. Det gör de alltid. Det är min pappa sagt. Kommer han inte alls det? För han kommer att bo hos mamma och mig. Han ska få jobb. Och du kan fråga honom själv. För han kommer till mig på kalaset. Lotta fyller år imorgon och jag har permission. Och därför ska jag ha ett pussel till henne i presentet. Jag sågar efter det här mönstret. Vad är det där då? Det är lite fel. Jag är inte så bra på det. Jo, jag kan lägga dit. Ja, du kan ju barnpussel du också. Och hon blir glad. Du, Lasse. Ja. Din permis. Ja, vem är den? Det blir ingen.
Vadå blir det inget? Ja, det är avslag. Vem har gett mig avslag? Vet inte. Du, jag har löst det på den här permissionen. Jag ska ta dem. Du lugnar ner nu. Jag sitter här och jobbar med en present. Jag griper inte det. Jag har lovat att jag ska... Lugna dig då, Lasse! Jag har permis imorgon. Jag tar fusket. Pussa varandra, säger jag. Pussa varandra. Kommer ni ihåg varandra? Ja, det är natt nu. Slut för idag. Inlåsning.